uppe ska Berto vara. Ner mot Höglander. Mingoya framför kassen. Prövar en sorg och pucken är i mål. Den är i mål för Rögle, kvitterat. Nils Höglander med ett Zorro-mål när han lägger upp pucken på klubbladet. Ja, Höglander, och titta vad kvick han är. Hur han återtar pucken. Här kommer Nils Höglander! Nej, men vad är det han gör? Nej, men vad är detta? Han skojar med dem och han gör mål som inte ska gå att göra. Vad är han för hockeylirare?